Ja. Heja Hills. That's my boy. Och så Val. That's my nigga. My nigga right there. That's my nigga. Nej! Hej Niklas! Nej! Nej, du var väl snabb i dem. Vad Erik? Tack, tack. Heja Hills. Yes. Kör vi. DJ Vicka. Jag har ingen DJ. Men vad tar det egentligen? Typ 10 minuter? Nej! Alltså, hämta hatten då. Ja, vi tar med hatten. Oj, oj, oj. Så, nu... Andersson, det hat, det hat. Ja, hatten. Mm, sa han, ja. Maskin. Maskin. Ja, vi behöver gå fram ett. Vi syns där inne. Ja, inte klart. Är ni glad? Är ni glad? Åh, oh, vad gott sa jag. Oh my god, this is my song. I've been listening to the radio. Nu Han pes på benen. Träffade han? Träffade han? Nej, ingen. Riktigt skoj med oss. Kan inte du köra lite guskan då? Nej! Dina fans vill ha guskan. Men jag har inga fans. Det har du visst. Nej, det är ingen som gillar mig. Ja, klockan är 12. Vi kom fram än. Vänster. Nej, jag kommer vänster. Du kommer vänster. Ja, jajamän. Jag lyser här. Oj. Yes. Det är gott. Långt värre. Har vi ett gäng? Tja. Vad ska vi äta nu? Smörgåscake. Är det dig där då? Ja. Samma. Samma lika. Samma lika. Känns det bra? Skål. Skål. Nu filmar jag. Skål. Smal dåligt. Ja, ta igen. Vad blir det för det? Du kommer inte kunna cykla med här, vet du. Hur går det? Nej. Det går ett helvete, jag är fast med Sverige och jag har rätt in cykeln. Har du en har du en morakniv eller? Ja, har du hämt en kniv? Stroppa av kniven. Ja, har jag. Nej du, ta inte ut en kniv, livsfarligt. Ja, men hämt det, checkar väl inte ner nu. Nu blir det en myra här. Har du några visa ord? Du brukar alltid ha visa ord. Ja. Lev i livet. Här Sverige. Och må bra. Ta en grå. Tja gubbs! Tjena! Gubba! Så. Du är nöjd? Jajamän! Hur skår? Fredda! Säg något roligt! Eller vadå? Eller har du köpt sen färger eller? Vi får säga något annat! För det där går ut på typ att det hinder man så kastar det i färger. Nej! Nu kör igen! Jag bara fortsätter bara. Men jag klipper ju, fortsätt! Nej. Fortsätt då. Jag tror att par till det. Här är skål. Jag tror att... Det är bra. Gå in till mig här. Vem ser vi?
Vi ser Berg. Tjena. Hallå där. Får vi se Juri? Hallå där. Hallå där. Nej, jag fick det. Nej, jag fick det. 100%. Du ser. Luktar nasty. Ja. Nasty. Watch. Fina dagar! Fina dagar! Grattis i efterskatt! Grattis själv nu, i efterskatt! Tack! Ja! Texas! Super! Super! Ja, super! Ja, Björn. Fan, gud, ska vi se om hundra är lika glå idag igen? Det är det. 100%. Hej, baby. Ja, hej. Det är lika glå. Jävla gud, vilka god kvällsor vi har här. Gud, han var så god jävla så det bränner på bröstvartan. Gött, du bor på samma nu, Fredrik. Ja, gud, det är så gött. Idag är det lördag. Idag är det lördag. Och sista dagen, tror jag. Imorgon är det söndag. Ja. Fan, gud, det är folk på banvallen. Ja. Det är folk på banvallen. Ja, jag ser. Fryser du? Kan jag ta en boll? Kan jag ta en boll? Söndag, sönd! Nu jävlar, jag har fått in hickan här. Men här. Nu är det huvudstoppet som gäller. Åh, herregud. Kolla Sola, vi kikar in med. Det är lördag, det stämmer. Det är gus. Det är förs. Det är jag, det är cykel. Det är ölpuss. Och det är folk. Oj, jag trivs. Jag älskar det, jag trivs. Macke P. Jöga A. Jag vill inte vara med. Men han byter en glasug, jag har glasug. Håll käften att vara med, säger Erika. Håll käften att vara med. Men jag och Isros vill vara med. Nej, vi vill inte vara med. Jo, det vill inte vara med. Nu kan jag vara med. Vart är vi på väg? Kiss. Vi ska kiss. Ska vi kiss? Ja. Nu går vi och kissar. Yes.